God morgon alla kastintresserade. Idag är det dåligt väder ute så att man får lite inomhuspyssel. Jag ska försöka visa hur jag sätter på en ögla på en spets här, eller på en lina. Nu har jag kapat av en sjunk 1-2 spets ifrån 15 fot ner till 12 fot. Och jag har fått den till att väga 6 gram. Så här ska jag sätta på en flätögla nu. Som jag ska tillverka av denna Gudebros flätlina då. Och hur gör jag då? Jo, jag gör så här. Först börjar jag att värma ihop spetsen här. Lite grann så att jag får in den i en nål sedan. Så gör jag. Sen tar jag en grov nål. Som vi kan se här. Nu ska vi se om vi kan få ihop det här. Nu ska jag göra öglan. Nu sticker jag denna nålen in i flätan. In i flätan. Matar in den här. Nu är det en 50-punkt fläta så att den här nålen går alltså in i flätan ganska enkelt. Och där kan man göra så att nu sticker jag ut nålen på den sidan, men det gör ingenting. Nu tar jag bakändan här. Nu ser man att man har fått en liten grej där. Så klipper jag bara av den spetsen. Så sätter jag den i nålen. Lägger den så. Matar upp flätan. Dra nu i den rätt så trög. Så jag tar till en tång här. En svetstång, så håller jag den så. Så drar jag igenom den. Och där kommer den. Och nu har det blivit på detta viset då. Men här kan jag nu fortsätta mata flätan igenom här. Och göra öglan allt mindre här. Nu gör jag den bara så pass. Nu ska jag klippa av den här. Nu klipper jag den här. Ska vi se så vi syns. Nu klipper jag av den. En bit ifrån där. Vad gör jag nu? Nu matar jag igenom den. Fortsätter mata igenom den. Så att den kommer ut i ändan där. Vi ser här. Ser ni nu hur öglan blir allt mindre och mindre. Nu har den ändan kommit ut här. Nu drar jag. Men för att inte nypa ihop den öglan nu. Så får jag sätta den på den här lilla grejen jag har här. Det är som en liten spik här. Så nu är det ingen risk att jag nyper ihop ändan. Så eftersom jag hade smält här ute nu så får jag klippa bort den lilla biten. Så. Nu är flätan öppen igen. Tar jag då min spets här. Nu ska den matas in i flätan. Och då tar jag den och börjar med den delen som ligger utanför då. Eller det ger sig själv här. Nu kanske ni kan se hur jag matar in. Vi ska se här. Jag matar på. Tar för bort den översta biten. Den yttersta biten drar jag bara undan hela tiden. Drar undan den så långt det går. Och nu är det alltså viktigt att den sitter fast till ändan här.
Nu har jag kommit dit här. Att jag har fått på en del. Nu ska jag dra tillbaka den översta biten här. Och fortsätta då. Och mata in linan här. Och det går alldeles utmärkt med detta. Och nu har jag kommit fram. Nu kan jag lyfta av den. Nu kan ni se så liten ugglan blir. Och linan är ända framme vid ugglan här. Vad ska jag göra nu då? Jo, nu ska jag linda det här. Jag tar denna, sätter den på den här lilla spiken jag hade det. Nu har jag ett annat hjälpmedel, en annan pinne, och det är inga märkvärdigheter alls. Det är bara en lite plattjärn som har tagit en rund stav på där. Så sätter ihop det med en tving här på bordet. Ta linan, några halvslag om den. Så att den är uppspänd. Nu har jag sträckt upp den. Spänner ut det här. Nu är den spänd. Nu tar jag min, som jag hade en gång i tiden när jag försökte binda flugor. En vanlig trådrullhållare. Nu finns det olika sätt hur man gör det. En del tar bara denna, hänger på den, så virar de bara, står där runt. Men jag gör lite annorlunda. Jag tar denna, nu denna linan. Det är vanlig bindtrådspösilke jag använder. Drar ut en bit här. Lägger den som ett halvslag här första. Och så tittar jag ungefär var jag ska ta den. Där säger vi. Så ska vi bara vira upp här. Och så virar vi några varv där först. Så vi låser den in, den tråden jag håller i handen där. Nu känner jag att den gungar lite, tråden, och spänner jag lite till här. Så, nu har jag låst den tråden då. Nu kan jag klippa bort det överflödet där, va? Så. Och nu fortsätter jag här och vira några varv. För att nypa fast det här, va? Och nu är det ju så att jag virar på bägge trådarna här. Men nu fortsätter jag här med att klippa bort den översta flätbiten här. Klipper jag av den. Rensa den så att den blir. Jag ska inte vira alltihopa på den översta nu. Utan jag vill ha den som den ska kona ner här för att få en fin och smidig övergång. Så klipper jag ner så. Nu har jag klippt bort den översta delen på flätan. Nu fortsätter jag vira. Så att jag virar ner de bitarna jag hade där. Där såg jag en liten bit jag missat. Och så klipper jag av den också. Så. Så. Så konar den ner nu då. På den undre flätan. Lägger några varv där också. För att få den låst. Vad gör jag nu då? Jo, nu tar jag denna. Nu klipper jag bort den undre flätan. Klipper jag av där. Klipper undan denna så jag kan kona ner de sista varven här på tråden. Vi säger att vi har kommit dit nu. Nu finns det alltså ingen fläta som ligger kvar här ute. Det finns några varv som jag ska
veva ner eller vira ner här. Så att det blir en smidig, fin övergång. Och nu har jag dolt alltihopa här. Lägger det på varv till. Så. Nu har jag fått en fin övergång här. Nu ska jag dosa den här tråden då. Då har jag en annan tråd som jag har. Här. Bara viker den, lägger den under den tråden så. Så ser att det blir bildat en ögla här. Nu låser jag den med ett par varv. Sen 4-5 varv, drar ner den. Klipper av den tråden. Lävar den av. Sticker i den i öglan där igen. Eller igen, den sticker i den i öglan där. Så. Ta tag i de två jag hade där. Nu ska vi dra igenom detta. Nu har jag lite ont i fingrarna, men det gick tydligen bra nu. Så har jag dratt igenom den. Så nu är detta klart. Så när som på att jag ska lägga på lite aquason. Nu släpper jag på detta. Släpper av de här halvslagarna. Så. Känner lite på det. Ja, det kommer ingenstans där. Och jag har gjort hundratals sådana här. Och det jag har gjort för vänner och bekanta också. Och det har aldrig släppt där nu. Det har alltid fungerat. Och varför vill jag då ha flätögla? Jo, det är för att många gånger så skär en nylonlina på en vanlig ögla. Den kan ofta skära i coatingen med en gång. Det är bara kärnan kvar då, va? Så jag vill ofta ha en flätögla för jag tycker det blir, ja, jag tror det blir hållbarare, va. Och ofta på min fluglina så knyter jag ju skjutlinan, den nylonskjutlinan i andra änden eller i fluglinan då. Med en betesknut då. Och då skär den direkt. Vad ska jag göra nu då? Jo, nu lägger jag på den här. Nu ska jag ta lite aquasol som jag brukar, eller vad heter det? Det kanske heter liquisol tycker jag är bäst. Den härdar fint. Den ska jag ta nu. Och då tar jag lite så här att jag lägger bara några klickar. Nu har jag haft denna i kylskåpet men nu är den varm och fin. Så nu tar jag, värmer jag på, eller lägger bara ett par tre små döttar här så. Så tar jag en tandpetare sen. Jag vill se. Tar vi en tandpetare bara, eller det kan man ta vad som helst. En tandpetare. Och nu ska jag se, jag ska flytta den lite grann. Vi ser som vi ser, det är lite bättre kanske. Vi flyttar den dit. Nu tar jag bara och smetar ut den här liquisolen. På hela denna flätan. Jag håller ofta på och gnider, det tar man. Ibland tar jag en värmeförn. Så att den blir lite lösare liquisolen då, va? Håller på och gnider lite så att den kommer in. Så den går in i flätan då. Sen då så gör jag så här att jag börjar ta bort allt överskottet på liquisolen. Jag vill ha en så liten smidig övergång som möjligt här. Så gör jag så igen. Torkar av allt liquisolen. Det mesta. Det som finns nu är ju det som är inne i flätan. Och till slut så har jag ett litet papper här. Så torkar jag bort allt överskottet på liquisolen. Torka bort alltihopa. Nu är det bara det som är i flätan. Så gör jag nu så att jag fuktar fingrarna. Med lite saliv.
jämna till om det finns några ojämnheter. Så, nu får den hänga och torka. Så blir det. Nu får den hänga och torka. Det tar ungefär 6-8 timmar innan limmet är torrt här nu. Nu ska jag göra en i andra änden. Och så har jag alltså gjort med en spets här som jag har kapat av. Jag mätte upp den. Den var 15 fotare först. Då mätte jag från två håll. Första tog jag där bak. Och mätte framåt då. Men då blev den lite tung tyckte jag. För jag ville ha spetsar som väger runt 6 gram. Och då mätte jag helt sonika från framkant istället då. Och bakåt. 12 fot. Och där gjorde jag markeringen. Så vägde jag. Vad vägde de 12 fotarna? Jo, de hamnade på 6 gram. Så nu ska jag sätta en uggla det andra änden. Så får ni en liten indikering på hur jag gör mina flätugglor. Så jag har fått mycket kredit för de här ugglorna. Att jag gör dem så små och smidiga. Så jag får ju alltså inte så mycket gångjärnseffekt. När nästa uggla som är likadan så blir det ju bara lite liten bit emellan här. Som gör detta. Ja, tack.